Startbilen rullar, det är V86-1, sista V5 också då, sjätte loppet, vi har klart för start. Och de har cirka 100 meter kvar till start. De är iväg, vi har mitt i banan 3 Sante Griff utifrån, kommer också mycket snabbt. 6 Gitti Silvåkra har på utsidan 7 Mission Beach. 6 Gitti Silvåkra, Mission Beach, invändigt försöker Infinity Night. Vi har till ledningen Gitti Silvåkra, masseras på utsidan av 7 Mission Beach. Hård körning i svängen, när vi nu då galopperar Mission Beach, lämnar då Gitti Silvåkra där framme. Som andra finns Infinity Night. Som tredje på innerspår, 3 Sante Griff, första häst i andra. Där har vi nummer 8, She's Ready. Där bakom 2 Krakas, första 5, 1.08,8. Längre ner på innerspår finns 4 Crazy Daisy på utsidan. Diskvalificerad nummer 7, Mission Beach, Magnus A. Ljuse. Utvändigt de 4 Crazy Daisy, nummer 9 Romans Amok. Där finns också nummer 10 Love No Pain, 11 Kajsa TG. Invändigt 12 Gatelink ansluter, 5 också nu Santanas Ultimate. Där vi strax kommer upp till passering 1000 meter. 6 Gitti Silvåkra har på utsidan, 8 She's Ready. Vi kommer upp till passering 1000 meter, avverkar de där på 15,0. Rygg på ledaren Infinite Night, andra på ett utvändigt sitter 2 Krakas, där invändigt 3 Sante Griff på utsidan Romans Amok. Längre ner Crazy Daisy tillsammans med Love No Pain. Vi har Gatelink på dennes utsida, finns Kajsa TG. Avslutar det gör Santanas Ultimate när vi nu går ut på den sista borta långsidan. Gitti Silvåkra, She's Ready, Infinite Night, Krakas. Vi har Sante Griff i det tredje paret invändigt. Utvändigt om den Romans Amok, dock inga rörelser från kön. Love No Pain finns i det fjärde paret utvändigt. 1500 meter, 14,1. Vi ska nu in i slutsvängen. Gitti Silvåkra, fastlåst där bakom finns Infinite Night. Andra paret utvändigt, Krakas. Då kommer 10 Love No Pain på väg fram i tredje, ut och även för angrepp 2 Krakas. När vi nu har dem strax med 300 meter kvar in mot upploppet, Gitti Silvåkra, vi har She's Ready, Krakas långt ut, Love No Pain, Infinite Night har också fått fritt spelutrymme, då sticker Truls undan med Gitti Silvåkra. De jagar långt ut i banan, kommer Love No Pain, Gitti Silvåkra, Love No Pain långt ut i banan, Gitti Silvåkra har fortfarande längt till godo. 6 Gitti Silvåkra före 10 och 1.